Hallå. Jag känner inte igen det först. Jag såg den. Hej Bo. Hörrni. Om man vill att människor ska engagera sig säkert i drogbruk, vore det inte bättre då att bara ha alla traditionella droger som man känner till? Mm. Man har undersökt effekterna. Alltså det är nästa... Hörs du någonting? Jag hör inte mig själv nämligen, så att det... Det var mitt val. Du får säga till om vi pratar för fort förresten. På svenska. Okej. Jag hänger med. Det är bra. Så, nej, just det. Vi är en färre nu, ja. Så, ska vi köra igång igen? Kan jag ha en comment? Hallå? Ja, absolut. Latest. Ja, vi kör igång igen. Vi har en fråga, men först en kommentar här. Okej, tack. Amelia, you said that that there should be more initiatives to treat and help people in the darknet. I know one organization which is doing that, and that's a Dutch organization called the Trimbos Institute, and they have a long history of doing prevention in the internet, and I think they are one of the forerunners of that kind of work in probably the whole world. So you may want to have a look at the Trimbos Institute's website. What did you say there? Trimbos. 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 It's a treatment organization. Apropå det, finns det någon hashtag för det här eventet så kan folk posta in just sådana länkar och grejer, så kan man plocka upp det på Twitter. Har ni det? Jag vet inte, det borde vara Nils som i sådana fall är ansvarig för det. Då frågar vi Nils när han kommer, han är inte här just nu. Då kollar vi det, så kanske vi kan samla lite sådana saker där om det är någon som vill tipsa om någonting. Yes. Det finns, alltså bara väldigt kort. Okay. Jag tror att förlåt. Bara. Ja, du kan. Det där. Ja, det finns en del alltså mer självskanningsmetoder. Jag vet inte riktigt var de finns. Det kanske du kan, Magnus. Men ifrån Karolinska och kring Maria Ungdom här uppe, där man kan gå in och sen samtala med sig själv för att göra någon definition hur stor, i vilken riskzon är jag och såna här saker. Men däremot om det finns någon form av behandling via nätet, tror jag inte faktiskt. Utan det som finns är väl möjligheten då att knyta an via nätet till en fysisk behandlare då, helt enkelt. Vilket i sig leder till problem, eftersom om jag sitter i Härnösand och skickar in en fråga till Maria Ungdom, så säger de att tyvärr vi kan inte svara för vad det nu heter, Hälsingland eller något liknande. Utan det måste ju finnas någon form av nationell organisation på det här för att det ska fungera. Det blir lite som när man är alkoholist och deprimerad. Mm. Ja, du hamnar mellan landstinget, ja, och socialtjänsten som är kommunen. Ta hand om dina alkoholproblem, så ska vi hjälpa dig med det här. Eller vice versa. Yes. And in fact, in the darknet we are talking about a global phenomenon. Ja. These marketplaces are global. And whose responsibility is it then? Men kan man inte från svenskt håll säga... Okej, men nu gör vi en sån här mottagning. Vi kan ha information på svenska eller engelska, och så hjälper vi bara de personerna. För det kan ju inte kosta speciellt mycket att sätta upp ett sånt här initiativ. Så det man behöver är väl typ människor som kan bemanna till exempel en hjälplinje, som vet hur man hanterar troll på ett darknet, människor som kan underhålla den tekniska infrastrukturen, människor som kan underhålla den sociala infrastrukturen, och det behöver definitivt inte kosta särskilt mycket pengar. I Europeiska unionen kan man tänka sig att språk är en sån där fråga som man vill fundera på. Hur ska man se till att människor får hjälp på ett modersmål? För det kan vara lättare än att behöva gå till en nederländsk sida och hoppas att någon är engelskspråkig till exempel. Men det är klart att det här behöver inte vara särskilt dyrt. Det är till och med så att vi har mycket pengar egentligen allokerat i offentlig sektor för ungefär den här typen av projekt. Safer Internet Program i Europeiska unionen är en typisk sån
källa jag skulle titta på om jag vill göra ett samhällsnyttigt projekt och ändå ville driva det. För jag kan tycka att det på något sätt ryms inom tanken på ett säkrare internet att vi får och ett tryggare internet att vi får ordentliga behandlingsmetoder. Men sen är det frågan om vart de här samarbetsnätverken som kan driva sådana projekt tillsammans ska komma ifrån och hur de ska få resurser. Och där är väl kanske Sverige inte ett sådant land där vi traditionellt har haft väldigt mycket organisationer som jobbar med till exempel internetfrågor och teknikrelaterade frågor från ett civilsamhällesperspektiv. Så vad behövs ur ett socialt perspektiv? Utan vi har snarare haft mycket industridriven diskussion och kanske myndighetsdriven diskussion. Alltså att se den här svenska strukturen tycker jag är väldigt svårt. Alltså det är klart att det finns ju från myndighetssidan har man ju ändå haft lite tankar kring det här med typ 24 timmars myndigheten och lite sådana saker där man ändå har försökt att få ut myndighetsvärlden lite med tjänster på internet. Och därifrån är ju inte steget så jättelångt rent teoretiskt att gå över till att man skulle kunna erbjuda social hjälp på något sätt. Nackdelen är ju då att vi har ju kommunaliserat hela den här sektorn och vi har ju inte riktigt något forum där en fråga skulle kunna hanteras nationellt. Så det är ju liksom en strukturfråga som liksom politiker måste ta tag i så fall för att förändra. Finns det någon utvärdering av det här Trimbos effekterna av nätbaserad behandling? Jag har inte läst någon sån. Not from the Trimbos Institute. It's a brand new thing for them as well. Okay. I think they've done it just for 1 year or so, even less. But there are services that have been evaluated, and EMCDDA has published a paper about these services. There's sadly very little information available. Jag tror att deras cannabisbehandling på internet, Trimbos, tror jag finns med i någon utvärdering. Vilka effekter den har haft? Possibly yes. There have been really there's a paper if you go and Google it, you'll surely find it. It's EMCDDA and web-based treatments or something like that. Yes, the European Monitoring Center of Drugs and Drugs. Center i Lissabon. Trimbos har jag lärt mig. Trimbos. Skriv inte Timbro nu för då tar det hus i helvete. Trimbos. 5 poäng. Och det får ni gärna posta under den här hashtaggen som vi fortfarande inte vet vad det är. Ja, vad skulle du säga? Oh, en mikrofon behöver vi då förresten. Eftersom det faktiskt går ut i en sändning också. Så. Test. Ja, hejsan. Gustav Nipe heter jag. Jobbar för Ung Pirat. Jag undrar, går det att genomföra de här typen av anonyma behandlingstjänsterna på nätet? Kan socialtjänsten eller kommuner och landsting göra det? Eller krävs det i så fall politiska beslut att man bygger en politisk majoritet? Eller finns det inom ramen för regelverket egna typ av initiativ? Alltså jag tror att om man blir jag är gammal socialnämndsordförande fast jag vet inte om det har förändrats sen dess. På den tiden tror jag inte man kunde bli ett officiellt ärende i socialtjänsten utan att uppge sitt namn och personnummer. Jag tror att det är så fortfarande. Sen kan man ju alltid rigga mötesplatser för att skapa de här relationerna. Jag pratade om sprutbytet exempelvis. Jag skulle ju gärna vilja se hur det påverkar antalet besökare, det faktum att man från dag ett ska uppge sitt namn och adress och personnummer. Man kanske skulle kunna nå en effekt att kom dit 3 gånger eller 5 gånger va, till att skapa den här relationen och inse att de här människorna är till för att hjälpa mig och de sprider inte informationen. För att det har ju tidigare aldrig varit ett bekymmer på sprutbytet i Malmö eller Lund att få folk att uppge vem du var trots att man hade rätt att vara anonym va, för att man skapar den relationen. Då, va. Så att jag tror att tyvärr det är så att lagstiftningen, det kanske någon som kan det bättre. Samtidigt, det finns en del sådana försök eller initiativ runt om i landet. Och det är ju inte förbjudet att göra det va? Ett antal kommuner har det här med att du kan få upp till typ 3 eller 5 samtal före du måste uppge ditt personnummer.
Så det öppnas en akt och sen så har du en journal som finns där ett antal år. Men det, som jag ser det, så handlar det bara om politisk vilja. Liksom, finns den politiska viljan att förändra det så att man inte kräver det här med registrering och statistikuppföljning så på hur många som söker vård och så vidare, då är det fullt möjligt. Men jag tror att det finns många sådana här, så tycker jag då, lite onödiga hinder att allting ska liksom följas upp och statistik behandlas och så vidare. Det borde stå tillbaka liksom för det mänskliga intresset att få en behandling även om man vill vara anonym. Men är inte det en konsekvens av avregleringen att de här mottagningarna får pengar per patientbesök som man måste kunna... Alltså allting är ju en fråga om finansiering såklart. Någonstans så måste infrastrukturen finansieras, någonstans så måste individerna som arbetar där finansieras. Men det är också egentligen politiska frågor som jag ser. Vill du prata först? Kanske? Nej, för jag tänker så här på den politiska viljan. Så här, jag saknar absolut inte vilja att investera i konfidentialitet och trygghet i offentliga system. Och jag tycker snarare att det är väldigt konstigt att vi får skandalrapporter från landsting som lägger ut journaler på nätet för allmän beskådan eller att de infiltreras av spionprogram. Och sen skriver fyra läkare i Sydsvenskan att systemet funkar så här för att det är tanken med systemet. Vi vill att de här systemen ska säljas till jurister som hanterar vårdtvister och försäkringsbolag och till alla möjliga olika aktörer. Det är liksom inte en bugg, det är en feature i det här systemet att vi hanterar personuppgifter på det sättet. Och det här är ju på något sätt också ett misstag i politiken, tror jag, att vi inte har en samhällsdebatt om vad som är fördelarna med konfidentialitet. Och då är det kanske så att just behandling av sjukdomar, psykisk stress, drogmissbruk, vad det nu kan vara, olika tjänster där vi spontant inser att det här med konfidentialitet kan vara viktigt och nyttigt för de som ska motta samhällets hjälp, är ett sätt att få in en djupare politisk diskussion om vad de här nya infrastrukturerna som vi har fått när internet expanderar faktiskt kan göra för samhället. Så för problemet är att vi egentligen väldigt mycket saknar en sån politisk utgångspunkt. Att hela den här liksom integritet och konfidentialitetsfrågor alltid sopas under mattan. De ses som någonting farligt eller någonting jobbigt. Vi har extremt låg fokus på vad som faktiskt är bra med konfidentialitet. Missbruksbehandling är ett uppenbart område där människor blir lidande av att konfidentialitet i systemet saknas och att den politiska insikten inte finns om att det är bra. Alltså jag skulle gärna vilja lyfta en aspekt här som ni gärna får säga emot mig för att få lite fräs i debatten. Jag är otroligt, med den ringa erfarenhet och kunskap jag har om narkotika och missbruksproblemen, väldigt tveksam till om du med ett tyngre missbruk faktiskt kan bli rehabiliterad via nätkontakt. Ni får gärna reagera, du har en egen erfarenhet, det finns andra i lokalen som har varit med om den resan. För jag har träffat så många, va? Och jag tror det är ett större problem att få kunna behålla anonymiteten in real life, så att säga, va? När jag kommer till mottagningen då, för det är ju lite grann det du frågar om då, va? Och där finns det, precis som Magnus säger, inga formella hinder att öppna upp sig, att vara en mötesplats, att finnas för barn och ungdomar, ja, även äldre, höll jag på att säga, som vill ha den här kontakten utan att fläka ut sig, va? Jag hade vid ett tillfälle möjlighet att besöka min motsvarighet när jag jobbade som narkotikasamordnare i Berlin, i Tyskland. Hon var tysk samordnare, så vi träffades i Berlin. Och det var en fröjd att gå runt på fredag eller lördag natten när vi var ute, hon och jag då. Och hon visade upp ungdomskontakter där man kunde bara kliva rakt in, va? Klockan ett på natten, när ångesten kommer och när problemen är faktiska. Inte nio på måndag förmiddag, för då var det ingen som ville komma, va? De fanns när ungarna behövde dem, och det tror jag... Man behöver inte ställa det mot varandra, men jag tror att det, hade jag varit politiker så hade jag drivit en ökad tillgänglighet, inte bara när avtalen liksom med kommunal och de funkar, utan när ungdomarna behöver vuxenvärlden och den erfarenhet och det vi kan hjälpa till med. Fast där... Vänta, du visste det. Two points. First of all, I also agree that the web-based treatments certainly have a limited impact. We have only seen treatments for cannabis and cocaine, or I have seen, probably there are others, but considering how addictive harder
drugs like opiates and crack cocaine, for example, can be. It's difficult to if a person can't get up from his bed and go to the needle exchange point, which is right behind below his apartment. How can he or she get treated by through the net? That's definitely impossible. The other point is I would differentiate between two concepts of anonymity. First of all, it's a human right. It's a right for everybody to remain anonymous and retain our anonymity. The second one is that in the context of treatment, it's a question of trust and reliance on the persons who you work with. And I believe that if there is no trust in treatment, then it's very difficult, because we know that the relationship between the patient and the counselor is one of the key, or probably the most important factor in rehabilitation. Man kan säga att idag är kunskapsbaserad behandling utav missbruk, dels är det en psykiatrisk diagnos, vilket vi egentligen har fått så att säga den antagen som. Sen är det ju en kombination av att du ska vara en yrkesskicklig person. Du ska jobba med utvärderade metoder. Men sen måste du också få med ett brukarkompetens, ett brukarperspektiv. Det är det man brukar snacka om, att det är evidensbaserad och kunskapsbaserad behandling. Och det är jävligt svårt att få alltihopa det här via nätet, vill jag påstå. Men det är möjligt att det går. Ja, man ska nog inte tro att internet är en ensam lösning på svåra samhällsproblem. Så är det ju. Det tror inte jag heller. Däremot så tror jag att många av de diskussioner som vi har fört kring internet och framförallt kring övervakning, registrering av människor på nätet, den här digitaliseringen av offentlig sektor har lett till negativa konsekvenser på andra sektorer. Alltså också saker som inte är på nätet, där vi helt enkelt har tappat bort vad förtroende och anonymitet och konfidentialitet innebär. Vi lever väldigt mycket i ett medieklimat och i en politisk debatt där hela tanken på att konfidentialitet är någonting som stödjer förtroende, eftersom man får bygga en förtroendeingivande relation med enstaka individer, har räknats bort. Alltså, det är jättesvårt att få gehör för tanken på att en privat relation mellan två personer som litar på varandra är positiv. Om jag tittar på hur vi hanterar till exempel dataskyddsförordningen i Bryssel, som är ett ganska stort förslag på hur man ska uppdatera personuppgiftsskyddet i Europa, då har det här varit plågsamt borta från i stort sett alla offentliga diskussioner som har förts i Bryssel. I Sverige har frågan inte lyfts överhuvudtaget. Inte ens när vi får enorma kollapser i journalsystem i landsting, i flera olika landsting dessutom, lyckas vi få en samhällsdebatt om hur ska vi hantera i lagstiftning, i infrastruktur, i standardisering av teknologi, det här plågsamma omständigheten att vi inte har någon tanke om förtroende inbyggt i systemen. Och det här liksom bristen på förtroendebaserad informationshantering gör att vi också får negativa konsekvenser på hur vi registrerar de som söker vård utanför nätet. Att vi tror att om vi stoppar in dem i en databas när de kommer till vårdmottagningen, då kommer deras liv automatiskt bli mycket bättre. Och så är det naturligtvis inte per automatik. Och det är liksom, det här är en ganska stor etisk samhällsdiskussion som behöver föras, kanske inte ens bara i drogmissbruksdiskussionerna, utan överlag. Att vi på något sätt har tappat riktningen på hur vi för de här tekniska infrastrukturerna, vilket är ett jättestort problem, upplever jag då. Men där den här diskussionen är ett typiskt exempel som visar på varför förtroendet är viktigt och önskvärt för samhället för att hantera problem. Så inte bara internet, men internet har definitivt en påverkan, tror jag, på hur också de här diskussionerna utvecklas. Alltså jag känner också lite så att om man tar behandling, så finns det en dansk filosof som heter Kierkegaard som är rätt så ofta citerad, som har en dikt, tror jag, från början som handlar om att om man vill hjälpa en människa så måste man börja där människan befinner sig och sen arbeta därifrån. Och med den filosofin tror jag är viktig att ha med sig även då in i just internet, darknet-sammanhang, internetdroger, nätdroger och allt det här.
För att om det nu är så att det finns ett antal individer som använder sig av de här drogerna som har den identiteten, att de inte ser sig som missbrukare och att de lever sina liv väldigt mycket online, så att säga. Då anser jag att liksom, då är det samhällets skyldighet att se till liksom, att vi utarbetar verktyg, tekniska lösningar, strukturer för att möta dem. Istället då för att säga liksom att ja, ni får ändra på er, sen kan ni få vård och sen kan ni liksom få hjälp att eventuellt överleva. Liksom det handlar mycket om människosyn och sen så får samhället välja vilken människosyn man vill ha och sen så anpassar man lösningarna efter det, tycker jag. Men ibland känner jag mig väldigt ensam om den synen. Det är inte lönsamt att hjälpa missbrukare. Jo, det är det. Det finns till och med pengar eller siffror på hur lönsamt det är. Först, om jag ursäktar den cyniska frågan. Ja, jo, nej, men alltså ibland undrar frågan. Man ju att det är mest lönsamt att låta folk dö. Va? Men alltså, vi vet ju idag då hur mycket en aktiv manlig heroinmissbrukare kostar på. Det är ju lite kinky att veta det i sig. Men kostar ungefär 2 miljoner. Va? Och alla dör ju inte. Va? De flesta överlever, va? Och lever i 35-40 år. Gånger 2 miljoner bara i negativa kostnader. Då har du inte räknat med skattebortfall eller obetalda hyror och så vidare. Det finns ingen aktie i hela världen som är så lönsam som att investera i kunskapsbaserad och effektiv vård av missbrukare. Fast på något sätt så kommer vi inte fram. Va? Jag vet inte, jag har varit med i så många diskussioner de senaste dagarna, men jag nämnde väl det här att volymen på det här, nästan 1 miljon människor i det här landet har en beroendeproblematik. Alltså har ett farligt användande av beroendeframkallande, skadligt. Man har gjort en bedömning i samband med, känner ni till Gerhard Larssons utredning om den framtida missbrukarvården? Nej, det blir det inget, så den har inte missat så mycket. Men han höll på i 3 år och därmed under den tiden hände ingenting. Och sen så la han då 77 förslag, tror jag det var, typ så, och det blev 2. Och det ena var att samordna sig mellan kommun och landsting. Och det är ju en kioskvältare, det har man ju sagt i 60 år någonting. Och sådär, va? Vad fan sa jag detta? Jo, Gerhard Larsson gjorde alltså en bedömning av vad kostar missbruket det svenska samhället per år. Och det är en ganska konservativ bedömning, det vill säga att han tar inte ut svängarna. Han tar inte med det här jag nämnde med förlorade skatteintäkter och annat då, va? Och han landar på en årlig kostnad på 150 miljarder. Jag tror till och med att han sa 153 miljarder, hur han nu kunde räkna så noga. Va? Och det är alltså 4 försvarsbudgetar. Va? Och det fantastiska är att med den här kunskapen om vad kostar att inte göra någonting. Det kostar en jäkla massa att göra fel. Det är otroligt lönsamt att göra rätt. Vi gjorde en utvärdering av ett projekt här i Stockholm som jag startade som kallas för ITOC, som var en behandling av opiatmissbrukare inom kriminalvården, och det var ett samarbete mellan landstinget, socialtjänsten och kriminalvården i Stockholms län. Investeringen var 60 miljoner via landstinget varje år. Vinsten för skattebetalarna i Stockholms län var 1,1 miljarder varje år. Det finns inte många aktier som ger den ut. Och lik förbannat så skiter politiken i den här frågan. När hörde ni senast en svensk riksdagsledamot ställa sig upp och säga det här är bland de viktigaste folkhälsofrågor vi har? Jag kan inte minnas det. Jag kan inte räkna upp namnet på någon aktiv parlamentariker i det här landet som bär den här frågan på sina axlar. Va? Och jag är inte partipolitiskt negativ, utan jag kan bara inte hitta någon som vill göra en seriös liksom, angrepp eller ta tag i den här frågan. Va? Utan man gör enkla grejer, man gör utspel om det hemska med sprutbyte eller läkemedelsassisterad behandling, och sen river man upp damm någon vecka och sen är det alldeles tyst. Nu lät jag väldigt negativ, men jag är faktiskt det ibland. Och jag tror att vi ska inte acceptera att vi väljer folk som åker, oavsett om man åker till Bryssel eller till Stockholm och Helgeandsholmen, som struntar i en av våra stora folkhälsoproblem, för det är vad det är, va? Vi kan inte bara bygga ekonomiskt hållbara samhällen, vi måste också bygga samhällen som är socialt hållbara. Och där är de här frågorna otroligt viktiga. Nu ska jag sluta. Va? Innan du ska få ordet och sen du, så tänkte jag bara säga, har du lust att ta fram en hashtag till det här eventet? För det är några som vill posta lite saker, så hitta på något. Det är skitlätt. Då får någon hitta på en hashtag och sen räcka upp handen. Ja. Nej, det låter som eget. Ja.
Men hon räckte upp handen, så att, varsågod, shoot. Jag gör det för att jag har testat det på lite folk i min värld, va? Att jag ska upp till Stockholm och snacka om Darknet. Vad är det? De tror det, alltså, så att lansera det. Hashtag Darknet. Ska vi bara ta Darknet så länge då? Ta Darknets PP för att vara säker. Darknets PP är nog mycket bättre. Det är sant, så att vi inte får en massa tor. Okej, Darknets PP kan ni använda om ni vill posta information till det här. Nu kan jag ordet. Sådär, eftersom det har kommit en anklagelse nu mot folkvalda politiker att de inte tar upp det här som folkhälsofråga, då vill jag börja med en disclaimer som är att Europeiska unionen inte håller på med vårdpolitik. Vi har alltså inte jurisdiktion att ägna oss åt folkhälsofrågor på det sättet. Och det är därför som jag inte heller kommer att säga att det är den viktigaste folkhälsofrågan, utan det här får man väl bråka på riksdagen om när man finner det lämpligt att göra det. Där Europeiska unionen dock kan hjälpa till i just det här området med, kan man föra fram anonymiserade eller nätbaserade behandlingsmetoder. Där ägnar faktiskt unionen ganska mycket forskningspengar och andra typer av sociala pengar åt sådana projekt. Förmodligen har Europeiska rådet också tillgångar som bygger på en människorättsbaserad och en andra liknande lösning, eller man kan söka pengar för att driva projekt som är då också går över gränserna och för europeer tillsammans i gemensamma projekt för en bättre framtid. Så de här resurserna finns lite grann. Så jag har nämnt tidigare Safer Internet Program, som är då ett ganska stort program från kommissionen där man försöker investera i en tryggare och bättre värld på nätet. Det är en typisk sån resurs som man eventuellt skulle vilja titta lite på. Finns det ett sätt att utnyttja det här för goda och samhällsändamålsenliga målsättningar, som till exempel att skapa förtroendeingivande drogbehandlingstjänster på nätet, oavsett för vilken typ av drogbehandling. Och det handlar väl lite också om att, så här, för jag tror att ett jättestort problem med registreringshets i missbrukarvård också, det är att många politiska beslut fattas på grund av powerpoints från databasföretag. Jag tror att liksom mycket av vårdpolitiken till och med är sådär att du har en politiker som går och tittar på en powerpoint om hur bra framtiden kommer bli när den här databasen är installerad, och sen plötsligt har man någon typ av systemkollaps och alla medborgare slutar lita på vården. Och det enda man egentligen har gjort är att investera i en fräsig produkt som man tyckte att alla skulle ha. Och det är ett jättestort problem att politiken bedrivs på det sättet, men enda sättet man kan undvika det är väl att skaffa politiker som har en bättre etisk ramverk och som också kan ta i förtroendefrågor. För det har vi liksom inga politiker som kan ta nu. Vänta, det är två emellan bara. Nu ska vi se. Det var du som var med, just det. Oh, förlåt. Nu glömde jag. Så, ursäkta. Sådär, kolla att den är på också. Hallå. Där. Ja. Ja. Tja, Jakob Lovander heter jag, är statsvetare. Jag tänkte på det du frågade förut, att det, jag tror det var en dålig affär med att hjälpa drogmissbrukare. Det är det ju såklart inte, men som politisk affär är det ju en ganska dålig affär, i Sverige i alla fall. Så som, precis som du sa, att det är inte många politiker som ställer sig upp och säger att det här är en viktig fråga. Då är man ganska död idag. Självklart, även om det inte ligger inom EUs kompetenser att driva de här frågorna framåt, så att säga, så fanns det ganska mycket för några år sedan som inte var EUs kompetenser, och nu har vi en termin där de sitter och har åsikter om nationella budgetar, så saker och ting kan hända. Kontentan är, ni som båda har haft erfarenheter av den här typen av frågor, eller de flesta politiska frågor på regeringsnivå eller riksdagsnivå, parlamentarisk nivå i Sverige och i Bryssel, var kan det finnas vilken är den bästa myllan att börja gräva i, om man ser den här frågan? För i svensk fall så kan vi ju inte förvänta oss särskilt mycket. Vi är ju ganska överens här inne idag om harm reduction. Men i Sverige är det en politisk fråga som inte är en politisk fråga. Får jag svara på hur man kan börja gräva i EU? Så EU har jättemycket bra forskningsprojekt om identitet, personuppgiftsbehandling och hur man bygger förtroendeingivande tekniska infrastrukturer. Kan man koppla ihop de frågorna, då finns det både en villighet och en möjlighet att
få in gränsöverskridande projekt på EU-nivå den vägen. Och det finns ingen anledning att tro att kommissionen till exempel skulle avfärda den idén i dens parlamentet. Upp det till anonymitet menar du då? Ja, om man kopplar det till anonymitet. Så där tror jag att det finns ett handlingsutrymme som är liksom riktigt och relevant. Det gäller bara att hitta rätt sätt att utnyttja det. Sen har du andra problematiskare områden där man eventuellt vill ägna större uppmärksamhet beroende på hur man tänker sig. Och det är att nästa år kommer vi gå igenom en rättslig och inrikes reform i Europeiska unionen. Den kommer att ske under hösten 2014 under det italienska ordförandeskapet i ministerrådet under de 6 månaderna när Europaparlamentet är nyvalt och kommissionen håller på att byta ut hela sitt politiska ledarskap. Senaste gången man gjorde det var Stockholmsprogrammet 2009. Det betyder att det är en massa justitieministrar och polismyndigheter som sitter och tittar på hur de ska arrangera allt från cyberbrottslighet till cyberpatruller. Cyberkrig är jättetrendigt nu. Och så har du dessutom då det italienska maffian som förmodligen organiserad brottslighet som kommer vara. Så där kan man förmodligen vilja gå in och försöka se till att man att justitiedepartementen och polismyndigheter inte ställer till med trassel för behandlingsmyndigheter. Och det finns egentligen väldigt få intressegrupper på EU-nivå som kommer ha kapacitet att stå emot det program som skapas av den här reformprocessen. Så om man är orolig för att polisen just ska ta för mycket område i de här diskussionerna där polisen kanske inte har fått för mycket spelutrymme tidigare, då ska man definitivt vara vaksam på nästa höst, för det kommer inte finnas några starka institutionella krafter på EU-nivå som kan stå emot det justitieministrarna kokar ihop. Och det är bara så av liksom logistiska skäl, för ett parlament som är nyvalt måste först sätta sig in i vad de håller på med och vad det är de gör. Och jag är lite orolig för just den här 6-månadersperioden av den anledningen. Och alla tankar på hur man kan kanske få en mer positiv vinkling på nästa hösts debatter. Europeiska rådet skulle kanske göra sig bekänt av att lägga sig i. Ni får ett kort svar då, för att jag vill släppa in Christian också, han har visat ett antal gånger. Jag måste bara ställa en fråga sen innan vi slutar här som har med nätet att göra, men som är en helt annan sak, om jag hinner bara mer för att lyssna på dig vad du tycker. Alltså jag, väldigt kort, jag tycker vi ska vara ödmjuka, vi ska lära av varandra, det finns mycket som är bra i Sverige. Vi skjuter upp debuten av illegala droger. Men vi är inte bättre på att förhindra det tunga missbruk. Så att allting, vi behöver inte klä oss i säck och aska och säga att vi är sämst i klassen. Men vi är inte bäst i klassen heller, vilket vi har gått och trott i evigheter. Och jag tror mycket, jag har ju haft förmånen att jobba med de här frågorna även på EU-nivå då, i 6 månader, eller 6 år. Och vi träffades i varje ordförandeskapsförändring. Och det finns ju inga som tycker det är bra att sina unga generationer går ner sig ut i Europa, men det tror vi ju här, va? Att allting som är söder om Köpenhamn är mer eller mindre kriminella människor då, va? Att se vad gör de, vad är det som gör att problemen går ner i exempelvis i Portugal och så vidare då, att inte tro att vårt koncept är det absolut bästa, det är det bästa råd jag har att skicka med. Sen är min erfarenhet, och den är i de här sammanhangen snart 40 år gammal, va? Att anonymiteten är inte det stora bekymret i samband med rehabilitering för ett missbruk. Det kan vara det för att knyta an de första gångerna, va? Men får du en vettig bra relation så är det ju inte att du fortsätter att ha en anonym relation i ett antal år när du rehabiliteras, utan det är, jag tycker att det viktiga är att du ska få en möjlighet att komma i kontakt, att skapa en bild av det här så att säga hjälpsystemet innan man släpper på det här, för det kommer av sig själv. Men sen har jag en fråga till som jag bara måste förställa till er som är experter på det här med nät och sådana grejer. Om det är okej. Okay. Kan stänga av kameran sen. Men... Ja, var det nu eller? Nej, men vi tar det sen. Vi kan ta efter, okej. Okay. Varsågod. Nu får du köra. Uppåt. Så ska det funka. Jo. Jag heter Christian Engström, jag är också Europaparlamentariker för Piratpartiet. Bara bekräfta och fylla i den här bilden. Det är alldeles tydligt. Alltså EU har inte ansvar för vårdfrågor. Och EU har inte heller ansvar egentligen för narkotikapolitiken. Däremot är det så att en hel del av kampen mot narkotika ligger ändå på EUs bord. Och sen så är det precis som påpekades att bara liksom det faktum att EU inte liksom egentligen har formell kompetens att bestämma om någonting ses ju inte som något argument nere i Bryssel för att man inte ska liksom ge sig på frågor ändå. Så att det finns saker att göra där, även om det egentligen ligger på riksdagen och på andra nivåer och inte på EU-nivån. Sen kan jag också bekräfta det här, att som politiker, som folkvald politiker,
Alltså skademinimering är en jättesvår vinkel. Jag håller på med snus då, för där EU beslutade om snus. Om man ser argumenten för snus, det finns ju ingen människa i hela världen som påstår att snus är nyttigt, för det är det inte. Däremot är det mycket mindre skadligt än cigaretter, det är mellan en tiondel och en hundradel så farligt. Så att där är det liksom, där är skademinimering rakt av. Och det ser vi, det funkar. Sverige har hälften så många rökare som resten av Europa. Vi har hälften så många som dör i rökskador och sådär. Det är liksom dö-enkelt samband som man tycker, ja, men här, vi kan ju peka på det. Det här ska ju ta liksom 3 minuter, så ska vi ha övertygat samtliga kollegor med detta utomordentligt liksom rättframma faktabaserade argument. Flyger inte för 5 öre är väl vad man kan säga. Alltså jättesvårt, för att det finns en sån, jag uppfattar det är alltså en rent motståndarsidan, de som är mot skademinimering, det är inte det att de egentligen vill liksom skada och döda människor, det är det såklart inte, men det är en ideologiskt färgad liksom, ja, vi tycker så illa om vare sig det är tobaksrökare eller liksom heroinanvändare eller cannabisrökare eller alkoholister, så det blir liksom, ja, det blir en ideologisk blockering, så att det är enormt svårt med faktabaserade argument och enormt svårt att försöka driva en skademinimeringslinje. Det är min erfarenhet. Men å andra sidan, vad är det för vits att vara folkvald politiker om man inte driver det man tror är rätt? Jag menar, då ska man ha ett annat jobb. Det finns ju ett citat ifrån en finsk diplomat som gav ut en bok. Han hade jobbat ihop med Kekkonen och sa att om man som politiker kan det aldrig vara meningen att vi följer opinionen. Vi måste resa oss upp och påverka opinionen. Det är väl ungefär en rätt bra sammanfattning av det du säger. Får jag ställa den här knäppa frågan? Eller ska... Jag vill släppa in dig först. Okej, tack. It's been a really interesting discussion. I think there's one point missing, and that is that we have talked a lot about the system and what the system can do, Gesellschaft. But there's also the Gemeinschaft, the people. The users who are suffering from these from their addictions and or other problems, economic problems, health problems, etc. And these people already have organized internet. We have users for forums for different kinds of drugs. Is there a way to bring the power to the people and empower these groups which already exist and they already have a lot of knowledge of harm reduction and safe use of drugs and even how to treat themselves in a safe way. Kan du säga något? Nej, jag skulle kunna tänka mig att alltså som idé så är ju det en självklar att uppstår det någon form av nätrotsrörelse där så är det väl jättebra att samhället på något sätt kan gå in och uppmuntra det åtminstone. Men jag tror att det är en fullt tänkbar utveckling att användarna själva kanske kommer att driva fram någon form av organiserad harm reduction eller hjälp på något sätt. Inte otänkbart i alla fall. Trainings, whatever, snowball projects where you give some information and it diffuses in the networks and so on. I don't know, but these so forms already exist. Det jag kan tänka mig är väl kanske att om man ska ha politiker som ställer sig upp och försvarar folkhälsotanken på ett starkt sätt, då är det ju så att politiker fungerar väldigt mycket som andra människor i att om man gör frågan relevant för politikern på olika sätt så kommer politikern ställa sig upp och försvara frågan. Så jag jobbar mest med telekompolitik, mycket med privatlivs- och personuppgiftslagstiftning och jag kan ställa mig upp och föra en debatt om den här frågan eftersom jag såg en koppling däremellan. Så på det sättet kan man ju också bedriva opinionsarbete gentemot politiker. Och i just drogdebatterna i samhället så tror jag väl att vi har sett en viss förändring av debattklimatet både globalt och i Sverige nationellt. Att det går mot mer av en skademinimeringstanke nu. Så det enda man måste hitta då är hur gör man skademinimeringstanken relevant för varje enskild politiker. Jag tror till skillnad från... kanske för snusfrågan så har det liksom hela tobakskomplexet från kontinenten. Gaulois är ju enorma i Frankrike. Så där har man ju starkt ekonomiskt motstånd. Men eftersom hela drogmarknaden är svart så finns det lyckligtvis inga legala aktörer som kan lobba på politiker för att försvara sina intressen. Och det gör att man eventuellt har en lite bättre handlingsutrymme och driva den politiken där. För annars är det ju naturligtvis så att företagsintressen med PowerPoint-presentationer
kan orsaka mycket politisk skada. Jag ser faktiskt, jag såg att du viftade också, men jag ser samtidigt att vi har gått över tiden lite grann. Så jag föreslår att vi fortsätter att diskutera över en kopp kaffe där ute. Det var många som ville fika förut. Funkar det? Jag måste dra om några minuter. Men alltså, jag måste ställa en fråga som jag inte har med det här. Jag har under många år jobbat med högerextrema grupper. När jag var kommunalråd så hade vi nynazister som ett antal av dem då använde bland annat nätet då, och som fick fängelse för att de hade dödshotat mig och min familj. Nu var jag med om en rolig, det är ju fel uttryck, men för någon månad sedan så var det någon som uppmärksammade mig på en sida som heter Hänt i Sverige, tror jag den heter, som är en högerextrem sida. Som då som nyhet berättar att den här hemska Björn Fries hade hittats avliden i sitt hem med en injektionsspruta i armen, och det visade sig att jag har varit en tung heroinmissbrukare i flera år, och det var då det som var huvudsakliga skälen till att jag hade jobbat med de här frågorna. Det var flera grejer, jag antastade unga flickor och såna här grejer. Tycker ni, alltså väldigt kort svar, och jag anmälde ju detta till polisen då, att får man säga så, och det fick man, för man inledde inte ens en förundersökning från polisens sida, trots att jag hade ett antal jurister, en del ganska kända i Sverige, som ringde mig och sa, för fan, det är rent och klockrent förtal, va? Hade det skett i en vanlig tidning eller hade det skett på en öppen plats så hade människorna blivit dömda för förtal. Vad tycker ni om det? Ska jag behöva stå ut med detta? Ja, det kan jag tycka att du behöver stå ut med. Hänt i Sverige är ingen trovärdig nyhetskälla. Jag tror inte det är någon som skulle tolka det. Nej, som... Men vem vet det av mor Anna som känner mig? Alla som besöker Hänt i Sverige och läser. Ja, jag hade aldrig besökt dem själv. Man får väl inte komma med falska dödsbud å andra sidan. Det är väl också olagligt. Det är till och med förtal att prata om, ja, även om jag skulle varit heroinmissbrukare, att utföra det eller tala om det i offentligheten är i sig förtalen. Ja, internet tar det jättestora problemet att vi inte vet att vi ska vara snälla mot varandra. Över tiden. Så att, tack så jättemycket för att ni kom. Ni får jättegärna fortsätta diskutera här. Det finns mer kaffe och så vidare. Tack!